I am sailing. I am sailing. Hello, queens and kings of the nerdom. Hedlund här från nördigt.nu. Podcast, blogg, dumheter med mera. Mats Nylund här, mest känd från PC Gamer. Och dumheter såklart. Och simulatorsöndag. Ja, mest simulatorsöndag tror jag. Läget Nylund? Det är bra, jag undrar bara varför spelet tar 3-4 minuter att starta. Jag vet inte alls, det är en laddningsskärm som heter Duga. Och jag vet inte riktigt varför bara upplösningen 1024x768, 1280x1024 och 1600x1200 är de enda som finns. Det är intressant. Why? Jag ska se om jag kan... Varför kan man inte sänka volymen? Ja, det är i alla fall simulatorsöndag, våran tradition sedan 30 veckor tillbaka. Herregud, jag fattar inte att vi hållit på så länge, men det är... Ja. Nej, och att, att vi har överlevt. Det också. Alltså, jag har ju renoverat här hemma i en vecka ungefär, så jag har inte kunnat spela någonting. Så det är första gången, jag är jättesugen, det är första gången jag kan sätta mig ner med ett spel på en vecka. Ja. Och jag har verkligen sköna förhoppningar på det här, ända tills jag såg menyn. Men det är Sailing Simulator Baltic and North Sea. Ja, och det låter ju bra så. Ja, det gör det. På kartongen står det Sailing Simulator, Baltic Sea and Caribbean. För det innehåller två spel som man får välja att installera när man sätter i den här skivan. Ja. Och det andra då ska vara Caribbean. Och så här står det också: Features, Day and Night Cycle and Changing Weather Conditions. Two full games, ja men det sa jag. Original... Det är sant. Ja, det är sant. Original Boats. Laser, Tempest, Elboat, Detailed Islands of North and Baltic Sea, Sail Around Beautiful Caribbean Coasts Based on Satellite Pictures. Och där blev jag lite sugen. För om det är baserat på satellitbilder så kan det ju bli riktigt häftigt där. Ja, men alltså jag tänker på Assassin's Creed 4, där det enda jag ville göra var att bara kliva på min båt och segla omkring, för att det var så jävla skönt att göra det. Ja, och det var vackert. Ja, det var ju vackert, och det var ju liksom, havet var större karaktär än vad han nu hette, huvudpersonen. Ja, just det. Han, ja. That guy with his face. Jag såg på baksidan här, du sa innan vi började spela in, jag tror att du har nämnt det tidigare också. Tack Vendro som har skickat den, men de som har gjort det är ju de här UIG. Vill vi inte tacka. Nej. Det var de som gjorde förra veckans Arctic. Arctic Trucker The Simulation också, eller hur? Ja, alltså jag tror UIG är en utgivare. Okej. Jag är inte säker på vilka som har gjort det här, men UIG, de är lite så här. Jag tror att de är lite som kinesiska guldfarmare. De hyr folk som sitter och slavar i några veckor i ett sovrum åt dem och gör ett spel, och sen släpper de det oavsett om det är klart eller inte. Right. Det låter som ett vinnande koncept. Ja. Och det här är ju utgett nu, eller 2013, men det måste ju vara en nyutgåva av någonting gammalt. Det måste det ju vara. För jag menar, det här spelet kan inte komma i 2013 och ha de här inställningarna. Det är ju helt... Alltså det är... Nej, är du inne i options? Ja. Jag startade om det för jag ställde det på high-end mode. Ja, det gjorde jag också. Det låter lovande. Men upplösningen, högsta upplösningen 1600x1200. Är det jättemärkligt? Det var ju innan folk hade widescreen liksom. Och jag vågar inte titta, det finns här effekt, så finns det HDR emulation. Jag vågar inte klicka i den, för då kommer det här spelet behöva startas om. Och det är också en sån... Ja, jag försökte klicka i den och sen starta om spelet, men det gick inte. Nej. Eller att jag säkert starta om, men sen var den inte iklickad. Ja, men vänta, det har jag gjort. Jag har faktiskt startat. Jaha, ja, då funkar inte det. Nej, det funkar inte. Okej, okay, men... Ja, det är UIG, bara... kvalitet. Det är väl bara att starta. Ja, för jag har en förhoppning ändå att vi ska kunna typ, eftersom det är Baltic och North Sea, att vi ska kunna typ segla från Stockholm till Tallinn eller någonting. Ja. Jag klickar på sail då. High scores, vadå high scores? Jag klickar på sail för att se. Och så ska vi se. Ja, jag startar en profil här bara för att eller jag har, det är det enda jag har gjort, en Hedlund profil. Jaha, jag skrev Matsor här.
Ska vi se vad vi har. Låst. Va? Vadå låst? Vad är det som är låst? Allt är låst. Men vadå? Vadå allt? Vad är det här? Ja, Explorer mode ska ju vara... vänta, jag har faktiskt en manual till det här som följde med. Va? Har du? Jag fick ingen manual. Nej, alltså den låg på skivan. Jaha. Och här står det alltså för hjälpsamma saker som att... Regattaläget tävlar mot datorkontrollerade motståndare. Explorer mode. Let's you explore the area without having to race against other yachts. Ja, men det vill jag ju. Ja, men det gör ju inte alls det. Men vad är... Vänta nu, här är campaign. Okej, det förstår jag. Och Amrum. Floating Saxon. Är det första uppdraget? Det här är en båt. Okej, nu är jag med. Är det ett uppdrag? Jag hade en regatta, okej. Men om man går till Explorer. Vad är det då? Vad hittar du? Eller är det freestyle där nere? Nej? Ja. Okej. Jo, jag vet inte varför det står freestyle, för det heter Explorer. Ja. Game mode, Explorer, okej. Här kan man välja... Men här kan du inte välja något, du kan bara välja jävla Amrum. Ja, men allting är ju låst, ja. Ja, och Floating Saxon. Vad är Amrum för någonting? Ja. Är det en plats? Ja, det blir en ö. Okej, Amrum. Vad får jag välja för båt då? Okej, jag har en. Jag har Floating Saxon upplåst. Allting är ju... Okej. Okej, morning, sunny, Floating Saxon. Sen är det bara köra då. Snow? Varför skulle man vilja ha snö? Nej, men jag vill ha lite såhär... Dusk vill jag ha. Inte det... Ja. Inte... Nej, men vänta. Dusk är... Skymning. Jag provar skymning. Ja, just det. I för så. Nej, jag kanske ska börja med... Finns det en tidsgräns på Explorer? Ska inte det vara någon slags sandbox... Jaha, score to reach, vadå score? Jag behöver inte ha något. Inte. Skitsamma, vi kör igång bara. Men jag vill inte ha någon tid. Okej då, 5 minuter. Vi sätter 5 minuter som gräns då. Explorer, take your time and explore. Ah, ja. Nej, men det stämmer ju inte. Det är UEG-kvalitet på de här menyerna. Ja, det är UEG som har gjort Bungee Jump Simulator också, va? Ja, det var ju det här bra måste vara bättre. Det här måste ju vara bättre än det. Jaha, Amrum. Norddorf. Det är någon slags ö med 32 meter höga sanddyner. Eller en 32 meter hög sanddyn. Okej. Length 15 nautical miles. Vad är nautiska mil? Vad är miles? Vad är det i översättning? Jag har ingen sjöbjud. Jag vet inte. Bjässe alltså. Buse. Nej, jag har ingen aning. Det är något avstånd. Men... Oh, hjälp, jag åker! Varför... Vad händer, Mats? Vänta då. Vad är vi? Vad händer? Jag vet inte. Jag bara blev inkastad i ett race från... Ja, nu plockar jag stjärnor i vattnet. Av någon anledning så hamnar man i ett race, fast vi inte har... Stjärnor? Ja, det var stjärnor rakt fram i på havet. Ja, det är stjärnor. Jag ska åka och kolla på dem. Det är en massa bojar och skit som ser ut som man kan köra på också. Men hallå, vad händer? Vänta nu, vad händer? Kan jag vrida kameran? Det är piltangenterna för att styra båten vänster och höger. Rodret rör sig ju inte överhuvudtaget på båten. Nej, men kameran, du kan styra seglen upp och ner. Eller ett segel i alla fall. Aha, okej. Okay. Är det en ö där bort? When sailing on a beam reach with the boat on about 90 degrees angle to the wind, position sail at just 45 degrees angle to the boat for maximum speed. Jag tror att det är det som är upp och ner på piltangenterna med sail. Men det står inte i manualen av någon anledning. Jag kan inte klicka på något för pilen är ju borta. Förlåt, hur går vattnet på den här ön? Och går vattnet i uppförsbacke eller är det någonting som lutar? Mats, jag förstår inte. Inte det här, skulle vi inte segla från fritt? Jo, jag trodde det. Var är vind? Oj, här är en prick som man ska... Där ligger det något gult ute i vattnet. Ja. Oj, Air Explored fick jag när jag åkte in i måltavla här. Aha. Bonus 1000 poäng. Jag åker motvind nu, tror jag. Jag vet inte, var är vinden? Vad ser jag vinden, ja? Windspeed står ju där nere till höger, bakom ratten lite fult sådär. Ja, men det står inte riktningen. Nej. Så det är väl de här hinten som dyker upp där det står. Är vinden är bakom dig, dra på. Men vad... Är det här baserat på satellitbild? Det är ju för fan... Alltså det här är ju så här båtar ifrån GTA 3. Det kanske är baserat på en väldigt suddig satellitbild. De har tagit en jordglob ifrån ett skolklassrum med sån här lampa. Och så har de baserat den på... Men här... Du glömde tända lampan när de skannar den bara.
Mats, vet du, jag kommer runt ett hörn här och här slutar ön bara tvärt och nu åker jag in under polygonerna på ön. Va? Slutar? Vadå slutar? Det bara, du vet, det borde ha liksom fortsatt, men här blev det bara en rak kant och nu är jag under polygonerna. Uh-huh. Och så seglar jag in. Ja, här är, jag seglar förbi en liten by här som ser ut väldigt mycket som byn i Banished, fast fulare. Men vad är det här? Jag är under... Mats, jag skojar inte nu. Jag är under ön. Hur fan gick det till? Jag åkte runt kanten och så tog... Ja, bara det. Jag åkte runt kanten på ön. Jag åkte runt... Det var som att jag åkte runt kvarteret och rundade en hörna och nu är jag inne under ön. Ja, de gillar att ha en massa staket ute i vattnet, de här tyskarna. Va? Jag vet inte, går staket rakt ut i vattnet? Men jag vet inte vad jag ska. Vad är det här? Det här är bara en massa icke-polygoner. Jag vet, jag har ingen aning om vad vi ska. Dessutom står det när jag seglar med vinden i ryggen nu då. Nu går står det att man ska... Ut med seglet maximalt, så att det liksom maximera. Ja, det gick inte. Det har jag gjort. Men nu åker jag ut, för här finns det ingen... Här finns varför det kan seglet bara åka ut på ena sidan? Är det så? Ja, om jag drar in det då. Om jag... Ja, man kan bara oj, ha ute på höga sidan. Nu har jag utforskat den här ön. Nu var det slut på mitt äventyr. Men hur lyckades du med det? Jag har ju för fan bara åkt in under ön och nu står jag still. Jag seglade in i två måltavlor som låg på vattnet. Det var det enda jag gjorde. Eller är det stjärnorna och sen måltavlorna? Jag vet inte hur många stjärnor jag tog. Men hur ser det ut det här spelet? Jag vet, det ser för jävligt ut. Men vad är det här? Det här är inte alls vad jag trodde att det skulle vara. Nej, det är inte... Men vänta nu, det stod ju att jag låste upp. Sail around beautiful Caribbean coast. Ja, det är inte det här spelet, men... Detailed nej. Islands of Northern Baltic Sea. Det här är inget detaljer. Det är en el, det är en telefonledning och jag kan inte komma framåt. Och så är det en polygonö som jag kan segla under. Ja. Och här dessutom, alltså du får lite reda på de här stjärnorna tydligen. Ja, men de hittar jag. Men sen så, nu kommer jag inte, jag måste ju segla runt polygonön för att komma till måltavlan, för den låg ju på andra sidan. Ja. Och sen nu är det bara 16 sekunder. Vi gör så här. Vi jag försöker desperat greppa efter något hopp här. Vad tror du att vi kör en regatta då? Bara för att kanske låsa upp något. Ja, vi kan prova och se om det blir någon skillnad. Men nu har jag alltså klarat det här uppdraget. Och där. Det stod när jag klarade det att du har låst upp en ny ö och en ny jakt. Ja. Och då går jag in i menyn i Explorer-läget för att utforska mina nya grejer. Jag fick bara sorry, time is up, fick jag. Ja, jag har inte låst upp någon ny ö. Jag har inte låst upp någon ny jakt. Nej. De ljuger. Men gud. Ja, då kör jag en regatta här då. Amrum, ja, Floating Saxon. Det är den där jag kan välja. Där kör vi. Oha, ja. Vad ska jag göra? Åh, hjälp. Vad ska jag någonstans? Dit, okej. Okay. Ja, nu ska jag. Nej, styr, så. Men... Kan man segla mellan de här? Jävla Ardor som bara körde rakt in i min båt. Jävla... Spansk jävel. Ska man segla egentligen? Och spinnacker, vänta. Hur använder man spinnacken? Jag vet inte. No spin. Okej, oj, nu fick jag fart. Jaha, skift. Vadå skift? Okej. Okay. Skift och control byter du mellan spinnacker och på en slags latin segel eller vad det heter. Vad? Skift. Jaha, där, okej. Okay. Men hur vet jag var vinden är? Oj, men det hjälpte ju otroligt mycket mer, tror jag. Oj, vad fort det gick att dra upp och ner den här, eller? Jaha, det gjorde ju det. Oj, nu! Oh! Nu drog jag spinnaken. Vilket? Jag tror att jag har binden i ryggen och det gick plötsligt jättefort. Förlåt, vilket är spinnaker? Är det... Du trycker shift och control så byter du mellan... Ja, men vilken är det som kallas spinnaker? Vilken är det som är spinnaker då? Det är det här seglet som man hissar ut framför båten. Okej. Ja, jag, som sagt, jag är ingen båtnörd alls. Nej, inte jag heller. Jag vet det för att... Jag vet inte varför jag vet det. Förlåt alla. Jo, för att det var en grej i Sällskapsresan, vad det nu hette. SOS Sällskapsresan. Ja. Och då var det en grej om spinnaken att de hade målat något på den så att de inte vågade hissa ut den. Det var pinsamt typ. Ardor, spanjoren, tävlar du mot honom också? Nej, jag tävlar mot, vänta, kameran tar evigheter. Wilson, dansken. Ja, han ja. Jag ligger i mil för honom. Ja, nej, det, jag är på jakt. Ardor rammade ju mig, så min jakt är 89% hel bara. Ja.
Nu ska man veta vilken sida av de här bojarna man ska hålla sig. Eller måste man hålla sig? Nej, det spelar ingen roll. Det verkar inte spela någon roll vad man gör överhuvudtaget. Och nu drog jag om Ardor. Ja, nu håller han på att dra om mig. Jag vet inte hur, för vi seglar likadant med samma segel ute. Hola, ¿qué tal? Mi casa su casa. Vad fan, jävla soppa. Oj. Ja. Vad händer? Jag fick... jag låg mig så att mitt segel inte orkade ut mot vinden. Nej, oh jävlar, jag körde rakt in i en boj här. Ja, vad sa du? Jag låg mig så att mitt segel inte åkte ut för att det, av någon anledning så kan det inte röra sig utåt vänster. Utan det måste röra sig utåt höger. Ja. Så jag stannade i princip några hundra meter från mållinjen och han gick om mig och gick jag in i mållinjen. Sen insåg jag det, vände upp lite mer mot vinden så att mitt segel poppade ut. Så jag fick fart och sen gick jag över mållinjen en minut efter honom och stod det: Congratulations, you won the race! Jag vet inte vad som händer. Ska jag åka och hämta de där bonusstjärnorna på den här fula kusten? Nej, skit i det. Åka över mållinjen bara. Ja, jag vill ha en ny båt. Va? Jag vill ha en ny båt, för fan. Ja, men jag fick den nu. Jaha, jag vill också. Spinnekar ut! Nej, men det här ser ut som skit, Mats. På alla fronter. Ja. Oh, jag kunde zooma ut med mushjulet. Titta. Det här är konstigt. Det finns ju kampanj och freestyle. Ja. Båda verkar vara samma sak. För det finns Explorer och Regatta i båda. Eller? Jag fattar inte menyna. Congratulations, you have won the race. Ja, även fast han... Jag tror att han spanjoren dog här. För hans båt ligger upp och ner. Level success. A new jack. Jaha, hjärt, vad säger man på engelska? Jakt, va? Jakt, säger man kanske. Okej. Okay. Dragon, Borkum. Ja, har du fått dem? Ja, det har jag fått. Ska vi kolla på Borkum innan vi ger upp på den här? Men det blir alltså inte bättre än så här? Jag tror inte det. Men vad är Stockholm, liksom? Nej! Men de ljuger ju! Va? Alltså... Vad pratar du om nu? Jag försöker gå in... De här menyerna är helt jävla obegripliga. Alltså... Explorer-läget skulle vara det här freestyle, att man går och gör som man vill. Ja, just det, ja. Så jag går in där, trycker på att välja ö. Då kan jag inte välja en ny ön. Nej, men, inte i freestyle, nej, men... Men, du, men i campaign kan jag välja den, men då är det ju någon slags poäng. Ja, men du, ser du i campaign här också, på Borkum nu? Så ja. Kan du, då är det inte ett regattaläge här nere, utan det är Explorer. Är det Explorer? Men vad fan, vad reglerar det här? Det känns som det är någon slags mystiska regler bakom kulisserna som inte vi ser. Precis, varför kan jag inte använda Dragon-båten i freestyle-läget då för? Ja, och på Amrum, varför kan man inte... Jag fattar inte det här. Vad fan har de... Det är bara helt godtyckliga begränsningar utan anledning. Okej, okay, ja men vi testar Borkum. Ja. Leif Borkum bor på den ön. Leif Borkum. Den gamla, vad var det han var? Någon slags tränare. Ja, hockey. Han är väl en utav coacherna i för Damkronorna nu för tiden också. Ja, jaha. Vad gör de? Spelar hockey, Mats. Ja, okej. Okay, ja. Klubba, puck, is. Sport, ja. Ja, fruset vatten. Nu åker vi på vanligt vatten. Ja, okej. Okay. Okay. Inte för att det märks någon skillnad. Okej, okay, nu är jag på Leif Borkum här. Det är också, och min båt ligger extremt djupt i vattnet. Den måste vara lastad med bly eller något. Ja, det gör min med. Men vad men är... Men seglen okay. Funkar inte. Jo, vänta, det var fel knapp. Okej, okay, nu. Titta, här är en massa stjärnor i vattnet här. Vadå? Till vänster om mig, direkt. Ja, där! Nej, jag svängde åt fel håll. Alltså, men jag slog ju på swells. Vad är swells då? Jag trodde att det skulle vara vågor. Ja. Det var ju på vågor inte. Det trodde du fel. Ja, men alltså, jag tänkte swell. Ja, men jag tänkte så här, vad heter det? Svall? Nej, inte... Ja. Jo, det kanske är svallvågor. Svallvågor? Ja. Ja, det har jag inte sett några. Alltså, till skillnad från många av de här spelen så har jag faktiskt inte gjort det här på riktigt. Jag har varit med och seglat en gång, jag har ingen aning om vad vi gjorde. Ja, jag hade... Min första flickväns familj hade båt och jag tycker inte om havet. Jag är lite rädd för havet. Det är ju trevligt med havet. Nej, men jag tycker att det är lite för stort och lite för mörkt och lite... Alltså, jag tycker att det är fascinerande för att det finns så mycket som vi inte vet om. Så ur ren liksom, naturbiologisk och sån där synpunkt så är det fantastiskt. Men jag tycker inte om att vara i närheten av det. Jag tycker att det är lite läskigt. Nej, jag tycker det är mysigt att segla och så, men... Alltså, båtar överhuvudtaget, men jag har inte...
aldrig känt den driften som många verkar känna när de blir lite till åren och köpa en båt. Återuppbli av sin barndom fast de aldrig hade någon halt. Tänk bara på den här gamla tv-serien, vad fan heter den? Hon neder linjen. Ja, gud! Den är jättegammal, men det var på DDR-tv-tiden, så det var det enda som gick på tv, så alla tittade på den. Fanns det inte någon som hette Love Boat också? Det vet jag inte vad det är ens. Nej. Vet du vad jag tänker på? Och så kommer Joki och jag har en bar va? Johannes Brost och så Rederiet. Alla tittade på Rederiet. Ja, det är klart vi gjorde. Jag gjorde det inte. Jag vet inte varför. Jag tror jag hade fått typ min första 386 på den tiden. Jaha, då fanns det ingen anledning. Nej. Ski Free snodde all min tid. Ja. Sail on Silverbird. Nej, skift kanske inte gör det. Det är bara control som byter mellan segel. Är det så det? Oj, det är massor med bonus. Men jag förstår inte riktigt. Jag tycker att den indikerar inte riktigt var vinden kommer ifrån ordentligt. Jo, det gör den faktiskt. Om du tittar bakom ratten. Så det ser det du en mätare med en båt på. Och den visar den visar vinden. Och pekar den där vinden kommer ifrån, eller? Ja, den pekar väl åt det håll vinden blåser. Så den är ju liksom pilformad. Jaha, men då... Ja, okej, då förstår inte jag hur jag åker så här fort åt det hållet som jag gör. Det beror ju på hur du har seglen. Jag menar, skickar ut seglen maximalt och vinden kommer från sidan så trycks ju båten framåt liksom. Ja, det kanske är så då. Ja. Ja, jag har ingen koll. Som sagt, förlåt nördar, simulatornördar. Jag har ingen koll på hur sånt här fungerar alls. Nej, jag har ingen koll heller, men det är liksom... Vad ska man säga? Flödesdynamik, något sånt. Något fysikämne. Physics, it works this way. Ja, men det är lite samma princip som ett flygplan trycker luften neråt. Det här trycker luften bakåt med seglet och åker framåt. Ah, sa jag och låtsades att jag förstod. Du har seglet så att seglet liksom får luften att flöda bakåt. Då trycks båten framåt av det trycket. Jag litar på dig. Ja, det är därför men det går bra att segla i luften. Det finns ingen räls inblandad här så jag förstår inte vad du menar. Nej, precis. Okej, nu drar vi upp. Fanns det segeltåg? Segeltåg? Det hade jag velat se. Lite svårt att reglera vinden i och för sig. Okej, nu åker jag. Så jag tror jag hittar målet nämligen, så jag tänkte dra dit. Jag skiter i alla de här. Men det finns massor av mål. Jag har hittat två hittills, här ser jag tredje. Jaha. Det här var ju ingen bra. Nej, men målen är ju de här stora, runda. Ja, men den har jag hittat. Ja, men det finns tre. Jaha. Minst. Jag har hittat två, nu ser jag... Nej, jag ser två till. Jaha, congratulations, you have successfully explored this item. För men jag hade ju inte gjort de sista målen. Vad är det här för någonting? Vet inte. Men var kommer vinden ifrån? Nu vänta står nu. Att den ska komma bakom mig. Och då måste jag nu tror jag att det kanske jag börjar förstå. Nu står det att the new yacht and island are available in freestyle mode. Så nu kan man alltså använda dem i... Nej, det kan man inte. Det går fortfarande bara segla på Amrum. vad är problemet? Vad är felet på det här spelet, de här utvecklarna? Hur går det för dig med utforskandet? Ja, jag vet inte. Nu står ju pilen att vinden kommer rakt bakifrån. Ja, då ska jag trycka control för att följa ut spinnaken. Ja, det gör jag. Men ingenting. Det går jättelångsamt. Eller skift. Helt plötsligt. Jaha, men då har du nog vridit. För av någon anledning så går inte bommen till vänster. Så prova vrid båten lite vänster så att den kan åka ut åt höger. Funkar det? Nej, nu åkte bommen in. Vänta. Jaha, nej men från bakifrån ska du ha bommen utvevad mycket, tror jag. Ja, men nu åker den ju rakt när jag står på helt ut. Vad händer om jag gör så här? Jag förstår inte det här. Det är inte... Nej, men det är tydligen någon slags stopp i mitten så att den inte kan vridas åt vänster. Ja, men nu vrider den bara till vänster. Från att bara kunna... Nu går den igenom sitt egna segel. Den klipper igenom. Från att bara gå ut till höger. Kvalitetskontrollproblem. Det är nog mer åt det hållet, ja. Alltså om det är någon som tittar på simulator söndag och faktiskt kan det här, förlåt, men du får jättegärna förklara om det ser ut som skit så som vi uppfattar det. Ja, jag får gärna förklara om det här har någonting med verkligheten att göra. Jag misstänker att det inte har det, men
Jag misstänker inte att det här har någon grund i verkligheten eller något existensberättigande överhuvudtaget, den jävla skiten. Nej, alltså jag hade tänkt mig ett skönt litet meditativt seglarspel där man glider runt på vågorna och det liksom känner vinden i håret och justerar segel lite grann. Tar en grogg på verandan. Ja, men lite så. A pirate I was meant to be, trim the sails and row the sea. Men det här är ju bara samma vanliga gamla UIG-skit. Utprånglat på en eftermiddag. Inget funkar, man fattar ingenting. Ingen förklaring, ingen manual. Inget gameplay. Nej. Grafiken ser ut som... ja, hade sett ut som skit på 80-talet. Nu fick jag fart. Ja, då åker jag runt här och försöker avsluta det här uppdraget. Ja. Det är bara 47... Va? Plus 47? Vad är det för tid? Jag vet inte, men jag tror att det är poängen som räknas här. Det var därför jag gjorde klart mitt uppdrag fast jag inte tog alla mål. Så ju fler pluppar du tar, desto fortare går det. Ja, men då skiter jag i pluppar. Jag skiter i plupparna. Jag ska försöka åka runt den här ön och se om det kommer en måltavla till. Men nu går rundan. Men du får ju 1000 poäng för måltavlan. Ja, då så. Score to reach 5000 och jag har 4150, så jag närmar mig. Ja. Ja, nu sitter jag. Jag kommer tillbaka till menyn eftersom jag klarar det av någon anledning. Jaha. Så att på regatta står det show your skills 2i1l. Du ska visa dina skidor, Mats. Visa dina skidor! Nu! Fram med dem, bara. Eller skill, det är väl borrmaskiner gör väl dem. Stil, tänker jag på. Jaha. Men alltså, den här... Men kolla husen rakt fram! Nu kan inte du se det, Mats. Men vem... Hur kan de säga att det här är en detaljerad omgivning? Huset står ju på snedden. Ja. Ja, men det ser ut som en low-res-version av husen i Banished, om du har sett det. Nej, det har jag. Oh, congratulations, you have successfully... Nej, jag har inte sett något. Jag har sett ena vänstra sidan av den här ön. Ingenting annat. Ja, nej, men Banished är ju så här stadsbyggarsimulator på medeltiden typ. Oh, ja just det, som men det har gjort av en kille, det värsta snackisen förra veckan. Och det är rätt kul tills man har byggt allt. Framförallt är det... Känner jag sugen på att sitta och spela det nu, för det är mycket bättre än det här. Ja, ska vi titta på hur den här Femarn ser ut? Ja, det kan vi göra, men då måste man ju gå in på... Men alltså, det stod ju uttryckligen när jag klarade. Nu ska den här finnas tillgänglig i freestyle-läget. Stod inte det för dig också? Det vet jag inte. Jag klickar förbi för jag förstår inte syftet. Men och så går jag in i freestyle-läget och den är inte alls tillgänglig. Varför inte? Nej. Ah, ja, Femarn. Femarn. Och det är en ny båt, Facer. Ja. Och den... Men det här är ju bara en massa tyska öar. Det här är väl inte Nordsjön? Eller ja, det är det ju, men ja, det är ju det. Eller Nordsjön och Östersjön, men det är inte det jag trodde att det var. Alltså jag trodde att det skulle vara Nordsjön och Östersjön, när man skulle kunna segla runt, ja, där. Exakt. Segla från Stockholm till Åland liksom. Ja. Varför kan man inte det? För det tar ju till att börja med, utan att överdriva, 2-3 minuter att ladda spelet på en SSD. Det borde ju betyda att det är gigantiskt. Det är bra. Eller? Ja. Men det är det ju inte, det är skitlitet, skitfult. Nu fastnar jag på den här jävla... Tut! Okej. Jag vet inte vad jag har för båt, vad är det som här? Okej. Okay. Ja, nu ska jag i alla fall... Nu är det dimmigt och dåligt väder. Ja, det är det. Det är lite trevligt. Eller ja, då slipper man ju se skiten. Men du... Jag vet inte... Jag tycker att du har ju varit på snuddat vid och sammanfattar. Jag kan börja med... Jag trodde ju som sagt att det här skulle vara... Ja, där kom spinnaken. Jag trodde att det skulle vara, som du sa, lite open world, kunna mysa och bara i lugn och ro. Lite så här Eurotruck fast på havet, fast utan mål. Lite avkopplande, lite vackert och njutbart. Trodde jag det skulle vara. Ja, det trodde jag också. Och just det här, att man skulle liksom... Vad skulle jag säga? Att man skulle segla omkring lite så här som man vill, i alla fall i freestyle-läget. Ja. Och ja, men just den här öppna världen och just det här när de skriver att det är baserat på liksom satellitbilder, då blev jag så här, men gud, det kanske blir riktigt vackert och riktigt mysigt. Vi sa ju till och med att vi skulle dumpa förra veckans spel, det här Arctic Trucker, dumpade i Östersjön, och då trodde jag att vi skulle kunna leta upp det i det här spelet, men nej. Nej, det verkar inte gå. Inte alls. Jaha, vänta, nu börjar jag förstå här. In och ut, alltså... Om man tittar på segelmätaren, ja. Så är jag in...
Alltså, in är vänster och ut är höger, det är fel på den, som på allt annat. Jaha. Så det går visst att få ut seglet åt vänster, det är bara att du måste ha det under mitten på mätaren. Jaha. Nu, jag förstår inte varför, jag kan inte det här med seglet. Nej men alltså, mitten, om du har din vev i mitten. Ja. Så att du har halva gröna pelaren framme. Då är seglet låst i mitten, tror jag. Då vevar den in det halvvägs liksom. Aha. Om du drar det under mitten så vevar den ut seglet till vänster. Jaha. Jag förstår knappt, men det blir säkert bra. Jag kan bero på att jag har slutat bry mig. Ja, det gjorde jag för länge sedan. Men ja, hur ska man sammanfatta det här? Det är typisk UIG-produkt. Alltså det här är... Det är inte färdigt, det är knappt ett spel. Det finns inget att göra i princip. Utom att segla meningslösa regatter mot världens sämsta AI. Bara en av dem också. Och det är fult. Man fattar inget. Finns inga instruktioner. Menyerna är helt obegripliga. Nu börjar din mikrofon surra. Ja, det är kanske min upprördhet. Ja, det gör ingenting. Det försänker faktiskt inte kvaliteten den här veckan. Är det bättre? Ja, det är bättre. Fortsätt. Nu ser jag målet. Nu har jag fuskat och seglat runt saker som jag inte borde seglat runt. Undrar om det ska gärna vara. Ja, fortsätt. Det, nu kommer en bro här i och för sig. Så ja. Kanske finns ett tåg på den. Då är det lite redeeming qualities. Men... Nej, vänta nu. Jag fattar inte. Nu går bara seglet till mitten fast jag vevar in. Och nu sjunker min båt. Eller nej, det kommer i vatten. Nej, det gör det inte. Man bara slarvat med texturerna. Men gud, hur mycket ska jag behöva hissa upp och ner spinn? Är det så här att segla på riktigt? Bara upp och ner, upp och ner hela tiden. Jag vet inte. Och nu har vinden helt i ryggen. Dra ut spinnaken. Och min båt rör sig inte. Nej. Jag fattar ingenting. Ja, nu då. Conqueror, amerikanaren. Han är långt före mig. Jaha, nu börjar den röra sig som fan när vi har ut spinnaken. Jag förstår inte, vad är det så här? Är det liksom sirap sista biten som jag seglar i? Ja, men jag förstår inte, jag hade världens fart och så bara säger den åt mig, ta ut spinnaken. Och då bara gjorde jag det och då stannar den och bara, lower the spinnaker. Men ja, jo, men... Men jag är på väg mot mållinjen med en knop. Och vinden är rakt bakifrån, jag har spinnaken ute och det är som att liksom segla på land. Den rör sig inte. Lower the spinnaker, men jag har inte en spinnaken ute. De har bara inte brytt sig, det är som vanligt. Man behöver inte vara speciellt nära bojarna heller för att få godkänt. Nej, man kan skita i bojarna. Om du överhuvudtaget tar dig över mållinjen så vinner du. Det spelar ingen roll om du seglar åt fel håll. Det enda som fattas nu är lite så här. Oj, är det här ett mål? Okej, där inne i målet. Och så står det ett gäng arkadmaskiner på stranden och tittar på. Ska det vara så? Gör det, ja, men det ska nog vara så. Och det enda som fattas nu är så här, musiken från Pirates, så blir det här komplett. Ja, det är Pirates. Tror du menar spelet? Jaha, nej. Jag tänkte på Johnny Depp-piraten. Ja. Nej, alltså det... Den effekt det här spelet har på mig är att det får mig att vilja spela seglarspel, men inte det här. Nej, alltså det här var... Det var så... Vänta nu. Förlåt, men ligger det en fyr i vattnet? Under vattenytan? Jaha, trevligt. Jag måste kolla. Ja, de har placerat en fyr inne bland stenarna och vatten... Lyckstolpen syns under ytan. Och fyrljuset cirkulerar runt stenarna rakt igenom. Vad fan. Ja, nej men det är ju helt uppenbart att ingen jävel brydde sig om vad de höll på med. Och varför har ni lagt pengar på att ge ut den här skiten igen? För att det enda som skvallrar om att det är gammalt det här spelet, det är ju just menyerna och inställningsmöjligheterna för upplösning och så vidare. Det är därför bilden här på YouTube till och med ser ut som skit, för att det är massa svarta kanter runt omkring. Men sen på baksidan står det liksom, de pratar om Windows 8 och det står där 2013 från UIG Entertainment. Men...
men alltså, är det så gammalt? Jag menar, de som jobbar åt UEG och gör spel, ja, de vet ju uppenbarligen ingenting om spel, de vet inte vad som är kul och de bryr sig inte. Nej. De går till jobbet varje dag, kunde lika gärna skura toaletter. Faktum är att de var bättre om de hade gjort det. Ja. För oss i alla fall. Men är det här mål? Är jag i mål? Varför står Conqueror? Han har inte gått i mål. Han bara står och väntar på mig här. På att jag ska gå över mållinjen. Jaha. Det är väl trevligt. Nej, men det... Oj, men det kanske råkar ut samma sak som jag. Att det inte går att ta sig fram där. För det är som sirap i vattnet. Ja, det är det. Ja, det kan ju vara något med vinden, men jag fattar inte vad det skulle vara. Vinden är bakifrån. Okej, nu fick jag. Spinnaken hjälper mig så att jag... Ja, nu glider jag också in i 1,5 knop. You can't use the spinnaken. Men du sa precis för 2 sekunder sedan att jag skulle ta upp spinnaken. Då kan du inte komma nu och säga, använd inte spinnaken. För då är du ett as, speljävel. Jag förstår inte riktigt hur någonting fungerar. Och det är ju liksom, känner man ett dåligt simulatorspel, inte lyckas förklara hur det fungerar. Inte att inte lyckas förklara hur båtar och det där spelet fungerar, lyckas inte förklara hur spelet fungerar. Nej, alltså och jag kan, alltså om det skulle vara så här att det inte är speciellt gammalt det här spelet, så kan det ju vara så att ja, målgruppen för den här typen av spel kanske sitter på en så här IBM ThinkPad utan några som helst grafik eller spel möjligheter överhuvudtaget. Congratulations, you have won the race. Tack så mycket. Men om de gör det så kommer de aldrig spelet att ladda för dem. Nej. När jag har en dator som jag byggde för ett halvår sedan med en snabb SSD och det tar 2-3 minuter att ladda. Utan anledning, vill jag tillägga. Ja. Det fy fan, Mats. Jag trodde, alltså, jag kan säga så här i alla fall. Trots allt så är Arctic Trucker värre, för det verkade ändå någonstans som att det skulle vara ett spel. Ja, men det var ju helt ospelbart. Det här går i alla fall att segla runt i, även om det inte finns någon mening, för att det är ingen utmaning, det finns inget att utforska och du vinner racen vad du än gör. Nu, jag startade för. Det är ju bara för tyska öar, för att tyskarna är de enda som kommer spela det här, om ens de. Ja, det är de. Eller jag skulle säga, målgruppen för det här spelet är ju trötta hemmafruar som köper ett spel för att få ungen att hålla käften när de handlar mat på fredagen. Men va? Då kör... Nej. Jo, men för de tar ett spel i reabacken utan att titta vad det är och så tänker de, det här gillar säkert lilla Heinz. Heinz också! Heinz, ketchup-roboten, min son. Ja. Ja, men det är ingen som tänker spela det här spelet kommer att köpa det om de har något vett i huvudet. Nej, men det är precis, ingen som någonsin har varit i kontakt med ett spel överhuvudtaget kommer ens att titta åt det här hållet. Om du som simulatorsöndag-tittare ser det här spelet i hyllan när du går någonstans, spotta på det! Det är min uppmaning. Ja, faktiskt. Nej, men det... Alltså, jag säger inte att allt UEG gör är skit, men de har gjort det många gånger förut. De gjorde de här Agricultural Sim och Arctic Trucker. Det är liksom... prånglar ut värsta skiten helt cyniskt, trots att de måste veta att det är kobajs. Och så tar de betalt för det. Ja. Var det inte Angry Video Game Nerd som hade den här LJ Games eller något sånt där, som var, det var en liten regnbågssymbol på Nintendo-tiden, som de gjorde så olicensierade skitspel. Ja. Och det här UEG håller på att bli våran lilla regnbåge, att när stämpeln är där, då blir det inget bra. Nej, men det blir ju inte det. Man vet ju att då är det folk som skiter i om det är bra spel eller inte. Eller rättare sagt, inte bryr sig om att göra bra spel, för att de vet att folk kommer säkert köpa några tusen ändå, bara det ligger i hyllorna. Jag tycker vi lägger ner det här, Mats. Det blir inte bättre än så här, hörru. Nej, det här är ett skitspel av rang. Men vet du vad jag kan... Vet du, jag kommer att göra ett statement här och nu. Du behöver inte på något sätt backa mig på det. Nej. Utan det får du bestämma själv. Men jag kan härmed nu säga att jag har inte, jag tror i alla fall inte, vad jag vet, har några fiender direkt sådär. Det finns säkert folk som avskyr mig som pesten. Det it comes with the job. Men jag kan... Har du en vantråd på Flashback? Ja, precis, det har jag.
Det har inte jag. Jag är lite ledsen för det faktiskt. Ja, det är som Berglöf. Han är också besviken på att han inte har den. Ja, kan inte någon tittare skapa en av mig? Nej, först. Jag har en hattråd på Flashback, så det finns folk som avskyr mig. Nej, men jag säger att UIG Entertainment, från och med den här dagen, så är ni min fucking nemesis. Tills ni visar motsatsen. Det finns men alltså, nu kan jag inte exakt på rakan vilka av dem vi har spelat som de har gjort. Eller släppt. Men jag kommer inte på något bra spel som de har gjort. Nej. Oj, där slängde jag boxen i golvet och det var symboliskt för hela det här. Men i och för sig, de har ju, nu ger väl de ut jävligt mycket grejer, så att jag kan tänka mig att några av deras spel är bra av rent misstag. Ja, upp till bevis, UIG. Oj. Men deras affärsmetod är ju uppenbarligen att prångla ut skit i hopp om att folk är dumma nog att köpa det en gång. Jag tycker också om att vindeffekten i det här spelet är samma sak hela tiden. Och det är vågor, samma vågljud hela tiden. Och dessutom, det här har de bara spelat in vind med en vanlig mic, så att det liksom, man hör ju vinden slå emot mikrofonen. Ja, det där är din avdelning, men ja, det låter inte bra, det gör inte. Och det är bara det att det är en mikrofon i blåsigt väder och sen har de loopat det om och om igen. Ja. Fy helvete. Ja, vi hoppas på någonting bättre nästa vecka, för vi gick och köpte Humble Bundle. Weekly med massa simulatorspel. Så vi kanske tar det. Vad är det som ingick i den nu igen? Det var det här brobygget. Och där ingår tåg. Så I'm stoked. Ja, men det, jo, men det är ju den här gamla Bridge Builder. Vad heter den? Ja, heter inte så Bridged Out eller Bridge någonting sådär. Jo, det har kommit flera sådana. Men den ser jag fram emot. För det skulle nästan kunna göra nästa vecka. Ja. Och sen om så ni vill att vi ska göra det, säg det i kommentarerna. För att ja, jag är sugen på det. Jag älskar de här gamla Bridge Builder spelen. Vi fick också Euro Truck Simulator 1. Det är någonting som vi måste kika på sen. Ja. Kanske. Det fick vi, det är intressant. Ja. Det undrar om det är lika bra. Och Trains Simulator 12. Alltså Trains med Z. Ja, Trains med Z. Men ja, det är liksom det, är det som började som en modelltågssimulator och sen blev, tog över mer eller mindre när Trains Simulator dog. Ja. Och nu är Trains inte tillbaka, så det är intressant att se vad Trains har gjort. Ja, det ska bli väldigt, väldigt, ja just det, train, vi får nästan förklara hela den där rundan, för Train Simulator var ju Railworks innan, och ja, det är en, och det var också Microsoft Train Simulator innan det, så att ja, herregud. Precis, var inte, ja men var inte Railworks ett sånt här community-projekt att hålla liv i Train Simulator? Jo, typ. Eller något sånt, ja. Ja, vi reder ut det där sen, men vill du höra av det till oss med massa tips, vi får in tips titt som tätt via simulator@nordit.nu, så maila jättegärna. Hojta på Mats, @MatsNylund på Twitter, eller mig, @OneMan20Voices på Twitter, men det går ju naturligtvis också med våran Twitter för nördigt, @Nordit. Men, ja, den kollar vi väl båda två. Ja, det gör vi hela tiden. Så hojta på oss och kommentera här nedanför om det är någonting du vill att vi ska spela. Och tack för att du stod ut med den här skiten igen. Ja, om du jobbar på UIG ja, då så kan du väl höra av det bättre om det verkligen ligger till så som vi tror. Simulator@nordit.nu kan du ju bara mejla till. Du kan vara anonym och bara ge oss ett uttalande av något slag. Ja. Gud. So long. Spinnack Simulator! Fortfarande bättre än spelet.